Skicka in ett nummer så ringer vi upp det. Lunarkopp.se, vi håller fortfarande på. Hej, Mikula. Det är Lasse Bengtsson, det är Matilda som jag pratar med nu. Vem är det? Hör du, jag frågar hur fan i helvete kan ni anställa Lisa Potter med dömd för brott mot klimlagen och narkotikabrott? Ni har anställt henne nu. Ursäkta, va? Hör du, ni har anställt Lisa. Hon är dömd för brott mot knivlagen och hon har narkotikabrott på sig. Så jag har sett henne ta MDMA, vad nu det är. Och tramadol också. Hon tar drogerna. Är du medveten om det, Matilda? Det är inte jag som har anställt henne. Det är ni som har anställt henne till företaget. Och det här har jag tittat upp på. Ja, det har ingenting du med att göra. Ligger i belastningsregistret. Det här slår ju över på ert företag att ni låter en sån kriminellt belastad person arbeta hos er. Det måste betyda att ni också är kriminella. Vad har du med det att göra? Därför att jag är väldigt upprörd över att ni anställer en person som är knarkare och drömt. Hon är dömd för fan, hon är dömd för brott mot knivlagen. Har du inte sett att hon är dömd för det? Du är mycket väl medveten om denna. Du har ingenting med det att göra. Det är inte din anställd. Nej, men ska hon vara anställd åt det? Ni tycker att det är rimligt att anställa en kriminell? Ja, det ska hon. En kriminellt belastad kvinna. Tar du också, går du på droger eller? Är det det som är frågan? Nej. Att du går på droger själv? Och ni har någonting? Absolut inte. Nej, och då undrar absolut jag inte. Varför vill du? Jag har aldrig tagit en drog i mitt liv. Nej, men du tillåter ändå kvinnor som tar droger. Hon är prostituerad, hon har knullat och suger kuk. Hon suger min kuk. Hon är inte prostituerad. Och vad hon har gjort tidigare... Vad har du med det att göra? Vad har du med det att göra om hon är prostituerad och sugit min kuk för 10 kronor? Hon är inte det. Jag vet att hon inte är det. Hur vet du det? Är du med henne till 100% varje dag? Är du med henne hela tiden? Stoppa tid. Nej, men jag känner ju henne. Ja, men du kan inte till 100% alltså, veta hon. Hon har träffat mig och haft sex med mig. Med. Hon har tagit betalt för henne. Hon har tagit ring betalt för att jag ska knälla med henne. Hör du det? Hon har tagit betalt för att jag ska knälla med henne. Och du tillåter henne att arbeta för ditt företag. Tack så mycket, Lasse. Hon la på.